Hej och välkomna tillbaka med Planet Quiz Zombies. Okej, jag är på ganska gott humör idag. Idag fick jag reda på att våran långdag på onsdagar har tagits bort. Så vi har inga långdagar där. Det känns bra. Känns härligt. Härligt. Galet. Här är någon som sköts på. Jag tyckte jag hörde det. Varför har jag inte satt ut dem? Varför satt jag ut det där? Kom igen, döda den där inne. Fan. Jag ska försöka pila den. Okej. Det var inte härligt. Grains. Ja. Oj. Sådär. Ja. Nah, buckethead. Buckethead zombie. Som sagt. Inte en gullig typ. Min kind. Jag hade ingenting att göra. Ja, mina föräldrar är inte hemma. Och jag tyckte det var strålande tillfälle att ta och spela in. Namn. Så är de. Alltså, helt enkelt. Ja. Men jag vill inte ha den där. Så jag tar bort den. Här sätter vi den. Nej, men de gör ju typ så att härma dem lite grann. Ja, en skrev till mig att jag frågade om jag kunde köra Skyrim. Köra en let's play på det. Jag har inte spelet tyvärr. Jag vet inte jag vet inte om min dator pallar det spelet. För jag har så pass dålig dator så jag vet inte om min dator kommer klara av det spelet. Men det skulle vara kanske ganska kul att. Ja. Ah, ja. Vi kör på. Nu ska jag ta en liten tid. Vi kör dit. Det är typ 10 minuter. Hur länge jag utfann. Den här skjuter. Den är som den där. Den första där. Fast skjuter två sådana istället. Fire two piece at a time. Fan. Okej. Ska vi finnas buckethead? Buckethead, zombie. Pole, någonting. Ah! Okay. Zombie. Conehead, zombie. Ah. Den. Den, tror jag. Den kör vi. Så kör vi. Vi kör på det. Plant! Kom igen! Plant! Ge mig silver håller jag på att säga där. Ge mig silver! Kom igen! Get.
Nej! The zombie coming. Oj jävlar, vad håller jag på med? Alltså det här är en sån melodi som ja, snabbt fastnar ja, i huvudet. Där. Ja, dö zombie. Tappa armen i alla fall. Där tappar han armen. Och ja, sedan kan han tappa huvudet där, ja. Och så ramlar ner till den här, bra. Fan vad den där blomman ler egentligen. Eller de här blommorna, rättare sagt. Jag kommer kolla på klockan som jag har höger om skärmen. Ni ser inte det. Men ja, jag kommer kolla på klockan lite. Och när den är på tvåan, den är på tolvan. Lite över tolvan nu. Alltså klockan sex just nu är ja, 6:02. Och när den är 20 över så kommer jag kanske sluta. Tror jag. Eller hjälp! Sol. Oh, sol! De här också vill jag berätta en sak. De är lika enkla att döda som en helt vanlig zombie. Så om ni sätter någonting här och låter den hoppa över, då hoppar den ju över det. Alltså då skadas ju inte den på det blocket. Så den kommer, ja då lever den längre. Därför ska du bara låta den springa så här fritt. För då ja, dör den helt enkelt fortare. Tror jag. Ja, där tog han. No! Okej, jag ska nu ränna någonstans. No. Vart? Om det kommer någon bakterie. Nej, det kommer det faktiskt inte. Kusligt. Men jag sätter den där för att det är en sån som är där och sen av det. Så. Ni fattar nog vad jag menar. Ingen bakterie. Bakterie head zombie. Menat, inget illa menat, men det är en bakterie som vi. Ingen. Ja, nu ser ni vad den gör. Den skjuter två på en gång. Istället för en. Skjuter två. Ägd. Det var bra att jag satte den där. Nej, inte den. Kom igen, sol, sol, kom igen, sol, gud, bra, gud, ah, kapit om själv i ögat, ja, skit så bra, ah, den bakade här som vi. Hello. Så nu vet jag att den hinner dit. Buckethead zombie. När jag har det så här. Så då borde den kunna. Nej, fan nu va? Jo, då borde den dö där. Nej, jo där kanske. Ah, nej va? Okej, där dör den då. Ja. Dit.
för den här raden innan. Om inte någon står bakom den då alltså. Då blir det lite svårt. Gå dit, den raden. Sitter jag med massa... Curiosword. Han inte ens börjat käka på dem. Okej, vart kommer den? Var kommer den? Var kommer den? Var kommer den? Där ser jag en sån där tjumma. Kommer bara, hallå! Nej, jag skulle ta den där. Det blev helt galet. Galet. Jamen. Nu hinner den bort. Sådär. Hello, we are about to launch on wallout attack on your house. Oh, zombies. Fuck off. Oj! Galet. Plant. Yeah, go. The zombies are coming. Där sätter vi den. Nej! Hallå. Jag tror den kommer aktivera. Det är faktiskt lite härligt med musik bakgrunden. Na. Na. Den blir jag där. Där har den där. Na. Dai. Nej. Na. Nej. Ah, fan, jag ska sätta den där. Den sätter jag där. Den sätter jag där. Den sätter jag bort. Den sätter jag där. Tja. Den här sätter jag där. Den sätter jag där. Hoppas den hinner aktiveras. Tror inte det. Nej, kommer den säkert inte nu. Men den kommer där. Jag vill helst få dem att aktivera. Fan! Dö! Ja, zombie! Dö! Gud, nu är den aktiverad. Men nu är den aktiverad. Okej, nu är den snart... Va? Okej, jag skojar bara. Inte 20 över, den 10 över. Och jag kollar helt galet på klockan. Där sätter jag den. Så sätter vi dem här. Men ja, jag vet fan hur länge jag har spelat in. Jo, det är faktiskt lite svårt att ta reda på när man inte har min aning. Och nu... Va? Vad händer nu? Gud. Daj! Ja. Ja, alltså, ja. Och den här waven får ni se i nästa avsnitt av den här let's playen. Ja, vi ses. Hej!